Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Idag ska vi intervjua Devisers vd Fredrik Alpsten. Devisers som precis har släppt sin Q1-rapport. Välkommen Fredrik. Tack för det. Jag tänkte, skulle du kunna lite kort sammanfatta hur du upplevde Q1? Absolut. Vi hade ett mycket bra kvartal. Vi nådde 39 miljoner svenska kronor i försäljning, vilket motsvarar en tillväxt på 30% jämfört med samma kvartal föregående år. Vi hade också en rekordhög bruttomarginal. Vi har aldrig haft en så hög bruttomarginal ett enskilt kvartal, 85%. Och det var också ett kvartal där det hände väldigt mycket på vår utvecklings- och marknadssida. Vi lanserade till exempelvis vår första IDR-produkt för under kvartalet. Så det, vi är väldigt nöjda med kvartalet. Skulle du kunna berätta lite om vad som drev bruttomarginalen under perioden? Absolut. Vi har ju en spännande affärsmodell som gör att ju större volymer vi har, desto bättre bruttomarginaler får vi. Och självfallet ökad försäljning leder till högre bruttomarginal. Men det är också så att vi har möjlighet att kunna höja våra priser, och det görs oftast vid årsskiftet, och vi höjde de kontrakten som inte är låsta. De höjde vi med ungefär 8%, så det har också bidragit till den ökade bruttomarginalen. Och det sista faktiskt som gör att bruttomarginalen försämras, det är att andelen direktförsäljning ökar successivt. Vi går ju nu direkt i mycket fler länder än vad vi gjorde tidigare. Säljer direkt via våra egna säljare istället för via distributörer. Och det leder också till ökade bruttomarginaler. Och i de länder där ni har egen direktförsäljning idag, är det något specifikt som stack ut tycker du? Eller om du vill ge en allmän kommentar hur du upplever efterfrågan? Ja, men vi såg en bra tillväxt överallt egentligen. Vi ser bra tillväxt i de länderna där vi går nu direkt. Där vi har gått över från distributörsförsäljning till direktförsäljning. Men vi såg också väldigt bra tillväxt även från små nivåer i Nordamerika. På den amerikanska marknaden. Och i Asien. Asien har ju varit lite av ett problembarn. Inte bara för oss utan för många bolag. Eftersom man har varit väldigt påverkad av covid. Men nu har det börjat släppa och vi hade bra tillväxt även i det här kvartalet i Asien. Så du tycker man ska ha lite förväntningar på att det kan bli lite bättre kanske kommande kvartal också i Asien? Absolut, det är bedömningen. Ja, ni har också gjort stora framsteg på den amerikanska marknaden där ni har hållit på och jobbat med att sätta upp ett eget labb. Och där ni verkar ha överträffat er tidsplan. Berätta lite vad som har hänt. Jo, då är det så att vi tog ett beslut i slutet av 2022 att sätta upp ett eget laboratorium och att erbjuda sjukhus och laboratorier att istället för att validera processen och köpa produkterna av oss så skickar de blodproverna till vårt labb. Vi kör proverna hos oss och så förser sjukhuset eller laboratoriet med testresultaten. Det är ganska mycket arbete att sätta upp sådana här labb. Det är ju reglerat, FDA är involverat. Och planen var, och det var en väldigt aggressiv plan, att ha detta upp och färdigt till slutet på juni månad detta året. Men vi har jobbat på, mina kollegor har varit fantastiska på att jobba. Och det blev då godkänt här i går faktiskt. Ja, det var i söndags, men vi kunde pressmeddela det igår. Just det. Och vad är det som sker där nu i närtid? Ja, då är det nästa stora steg, och det är att man kommer till åtnjutande av reimbursement för de produkterna som vi väljer att jobba med. Så det gör vi tillsammans samtidigt som vi gör en form av validering för vissa produkter. Så det pågår kontinuerligt. Nu kan man få med nu egentligen erbjuda och sälja tester, vilket kommer ske. Men då är det inte reimbursat, utan då får man betala det själv. Och det kommer ske, men den stora catch-up-effekten kommer självfallet när man får ersättning av staten för olika typer av tester. Och det räknar vi med har vi årsskiftet. Okej, det låter bra. Tänkte vi kunde också bara diskutera lite kostnaderna. För de är också ordentligt upp eller en hel del högre än vad vi hade förra året vid den här tidpunkten. Vad är det som ni har investerat och satsat på? Ja, jag tror det är väldigt viktigt när man tittar på kostnadsmassan att man jämför kanske inte med
första kvartalet 2022 utan med fjärde kvartalet 2022. Första kvartalet var vi ju ett helt annat bolag. Sedan dess har vi ökat personalstyrkan med drygt 40%. Så jag tror det är viktigt att man tittar på fjärde kvartalet. Men det vi har sett under första kvartalet är att vi har haft ökade kostnader för igångsättandet av det här KLIA-laboratoriet. Vi har jobbat mycket med att utveckla nya produkter. Och vi kommer, som jag pratade om också i rapporten, lansera flertal produkter här under andra och tredje kvartalet. Men vi har också lagt ganska mycket pengar på IVDR-arbete att få våra produkter med den nya standarden. Och det kostar en del, det behövs fler kliniska studier, det behövs en hel del dokumentation, andra typer av studier. Så det har kostat lite extra pengar. Men jag tycker det är lite orättvist att jämföra oss med Q1 2022, för det var ett annat bolag. Ja, nej, men det förstår jag. Men om vi då går till IVDR-processerna, hur ligger ni till där? Ja, men då är det så att vi fick, när man får sådär så ska man få sitt kvalitetsledningssystem godkänt. Och det har vi fått. Vi har också fått vår första produkt, Device Compact, godkänt. Och det var inte bara så att man får första produkten, utan då sätter man också standarden gentemot vårt certifieringsorgan. Hur vill de det ska se ut? Och nu jobbar vi på bred front för att få fler produkter godkända. De första vi ser framför oss det är transplantationsprodukterna. Så vi räknar med att få, vi har sagt innan första kvartalet, förlåt, tredje kvartalet, den ena produkten och den andra innan årsskiftet. Men det sker parallellt, vi jobbar med fler produkter samtidigt. Men det är väldigt mycket jobb och det kommer ta oss 2023, 2024, kanske någon produkt också in i 2025 innan vi har uppdaterat de produkterna som vi vill uppdatera. Och när man får ett IVDR-godkännande, påverkar det intresset bland era kunder? Eller hur driver det och prissättning och så, om du kan ge oss en bild av det? Absolut. Det var ju så att bakgrunden till det här nya regelverket, det var ju att det kom ut produkter här för några år sedan som inte höll mått. Då det blev väldigt mycket människor som blev lidande. Så det sa myndigheten, nu måste vi ha ett mycket mer robust och ordentligt regelverk för detta. Så då höjde man kraven väsentligt. Sen blev det lite förskjutet på grund av covid-19. Men det vi ser nu är att eftersom produkten börjar komma och så ställer man krav på upphandling att produkterna ska vara IVDR-godkända. Och det är till och med så att när man kommer ut med nya produkter nu, de måste vara IVDR-godkända. De befintliga, de som då hade det gamla godkännande enligt det gamla regelverket IVD, de får säljas under en viss period, lite beroende på klass på produkten. Men de kommer fasas ut, de gamla produkterna, och då är det bara de som har IVDR-godkända produkter som kommer kunna sälja. Mycket bra. En annan sak som framkom i rapporten och som du skrev om, det är ju att ni är på väg att lansera några nya produkter och uppdateringar av produkter. Kan du berätta lite hur den planen ser ut? Absolut. Vi har sedan jag började 2020 aldrig jobbat så brett och framgångsrikt på det här området. Vi har då förberett för och kommer lansera dels vilket vi redan har lanserat, ska jag säga, det 1 april, Device Accept, det är den här produkten för monitorering vid njurtransplantationer. Där räknar vi med då, där kan man då lansera som en RUO, Research Use Only produkt först, och så kommer IVDR-godkännande något senare. Samma sak med den här Chimerism-produkten, den kommer också vara IVDR-godkänd. Den säljer vi fortfarande redan, men den kommer in i det nya regelverket kommer på plats. Och så har vi ytterligare två produkter, en utökad BRCA-produkt, alltså för ärftlig bröstcancer, när man tittar på fler genmutationer. Och sen har vi också en produkt för ärftlig tarmcancer där vi tittar på, som jag också kommer lansera här inom kort. Det har hänt väldigt mycket på utvecklingssidan. Och på utvecklingssidan, när ni har jobbat med de här produkterna, är det kundefterfrågan som driver det? Eller är det att ni ser möjligheter för att kunna bredda produkterbjudande rent allmänt, att ni tycker att ni skulle kunna ha ett bättre test? Marknad. Nej, det är helt drivet av kundefterfrågan. Fördelen med att gå direkt är att man får omedelbart kundåterkoppling. Och så är alla de här produkterna som gör det kommer från efterfrågan. Och inte från en kund utan från många kunder. Och så gör man ett business case av det hela och ser om det
om det verkligen är så bra som de här enstaka kunderna säger. Och sen så kör vi igång. Men så det är helt drivet utifrån marknadens återkoppling. Låter bra. Men vi måste ju också prata lite om ert samarbete och distributionsavtal med Thermo Fisher. Berätta lite vad det handlar om. Ja, då är det så att vi har ju tre områden som vi sysslar med. Ärftliga sjukdomar svarar för ungefär 70% av vår försäljning. Tester inom onkologiområdet svarar ungefär för 22% av vår försäljning. Och så har vi vårt senaste, men dock väldigt kraftigt växande område. Det är för monitorering vid olika typer av transplantationer. Stamcellstransplantation och njurtransplantation. Och vi har då, eller tillkännagav förra veckan, att vi har slutit ett exklusivt distributörs- och samarbetsavtal med stora Thermo Fisher Scientific rörande våra produkter inom transplantationsområdet. Det är för närvarande då två produkter. De har fått exklusivitet för Nordamerika och Europa. Så de kommer marknadsföra och sälja de här produkterna under gemensamt varumärke, är viktigt att säga. Vi kommer tillverka. Och vi är väldigt hoppfulla för det här samarbetet. Thermo har väldigt bra ingångar i den här marknaden. De har en 80-90% av alla potentiella kunder redan som kunder. Så vi är väldigt hoppfulla att det ska hjälpa oss att få ut de här produkterna till de som behöver det. Det vill säga folk som har fått en transplantation. Mm. Hur ligger ni till? Nu är det väldigt nyligen som du nämner att ni annonserar det här. Men har ni kommit igång tillsammans? Absolut. Vi annonserade detta på måndagen förra veckan. Vi hade första planeringsmötena fysiskt redan på onsdag, torsdag och fredag. Vi har utbildning denna vecka. Vi började idag faktiskt med att träna deras personal. Så det är full fart på det hela. Så det har kommit igång väldigt, väldigt bra. Sen är det ju som alltid med våra produkter. Det tar en viss stund innan man har nått ut till kunderna, pratar med kunderna. Så vi ser ju framför oss att intäkter för det här kan börja genereras framåt slutet på tredje kvartalet i år. Det låter bra och spännande. Titta också bara om vi kunde prata lite om era finansiella mål. Ni upprepar dem i rapporten idag och ger ju ett konfident intryck i alla fall i texten tycker jag. Vill du berätta lite hur du upplever det möjligt att specifikt nå kanske EBIT-marginalen men även tillväxten så låg precis på nivån? Absolut. Och för att repetera för alla lyssnare så har vi tre finansiella mål. Det första är att ha en organisk tillväxt överstigande 30%. Och mycket riktigt som du sa så nådde vi 29,9% det här kvartalet. Jag tror dock att det är väldigt viktigt att man inte tittar på ett enskilt kvartal utan man tittar förslagsvis på rullande 12. Då låg vi på tillväxt på 34% sista 12 månader jämfört med tidigare 12 månader. Vi kommer nog kanske mer fokusera på rullande 12 till viss del i delårsrapporten framöver. Det andra finansiella målet är en bruttomarginal överstigande 80%. Och med risk för att jag har sagt det här tusen gånger. Men vi satte ju det här hösten 2021. Att vi under perioden 2024-2026 skulle nå det här. Ganska då tyckte vi aggressiva bruttomarginalmålet. Men vi nådde det faktiskt redan Q1 2022 och sen har vi legat och legat till och med en bit upp. Och nu nådde vi faktiskt 85% i bruttomarginal för första kvartalet. Men återigen, även om det är bra så ska man inte bara titta på ett enskilt kvartal utan det är bättre att titta på rullande 12. Sista rullande 12 hade en bruttomarginal på 82% som jag tycker är mer liksom, rimligt att prata om. Det sista dock, som det enda målet som vi för närvarande inte når, det är ju att vi ska ha en EBIT-marginal, rörelsemarginal, överstigande 20%. Också där det är under åren 2024-2026. Vi investerar nu väldeliga i marknadsföring, försäljning, produktutveckling, IVDR-godkännande, sätta upp CLIA-lab, etc. etc. Och vi tror att det är väldigt viktigt för vår framtida framgång att vi gör de investeringarna. Det är viktigare än att vi just nu når 20%. Men däremot är vi väldigt komfortabla att så som vi säger i det finansiella målet, att vi ska nå 20% under 2024-2026. Det är vi väldigt trygga i. Mm. Bra. Avslutningsvis då tänkte jag om vi bara kunde sammanfatta. Vad blir de viktiga hållpunkterna för dig under året som du verkligen vill kunna leverera på?
Nej, men vi har ju våra finansiella mål och de jobbar vi emot. Så det ligger som en bas. Men annars är det väldigt viktigt att få igång termavtalet så att det kommer igång och tuffar på. Vi tycker också väldigt viktigt med de här produktlanseringarna som vi har i pipeline på ett flertal produkter inom lite olika områden. Och det här IVDR-arbetet som vi sysslar med där vi för över fler och fler produkter från det gamla regelverket till det nya regelverket. När man inte är på här så fattar man inte hur mycket jobb och papper och kliniska studier som man behöver göra. Så det är ganska mycket, men det är viktigt och vi tror att det bygger värde framöver. Se fram emot att följa utvecklingen vidare. Tack så jättemycket, Fredrik. Tack ska du ha. Tack så mycket.